Sommarbingo presenteras av Löfbergs Lila och Året runt. Tack så mycket. Hej och mycket välkomna ska ni vara till Sommarbingo där vi har final ikväll. Det innebär att vi ska vara lite extra generösa förutom de här vanliga högvinsterna. Vanliga, men förutom högvinsterna, vi har ju bilar, båtar, resor, så ska vi alltså vara lite extra generösa som en liten guldkant på den här sommaren som har varit. Och förutom att det är final så är det också premiär. Det har varit smygpremiär i veckan här, lite inofficiellt. För kräfter är det därför vi har dykat upp här. Bort med kakorna, in med kräfterna istället. Tyvärr har vi inte så mycket tillbehör kanske som man hade önskat. Men jag hoppas att ni där hemma också har bullat upp inför en härlig timma som vi har framför oss. Och för sista gången så presenterar jag Pierrans gäster. Mycket välkomna hit och hans vänner. Kräftpremiär, det är bra. Har ni någon stämningsfull låt? Mycket bra gjort. Gäster har vi ju naturligtvis, finalgäster i dubbel bemärkelse, för de är ju mina sista gäster här. Det är Bernt Norén från Hisings Backa och Karl Arne Asplund från Uppsala som ska komma upp och spela alldeles strax. Och så en man som har chans att bli miljonär. Sten Faglund ifrån Falun. Ja, du kan sitta ner. Ja, tack. Tack ändå för att du ställde upp. Du är en artig kille. Vi spelar alldeles strax. Miljonär, har du chans att bli? Ja, det låter kul. Ja, det tror jag säkert. Jag tror det är många som har sjuka. Jag är en av dem. Hur har veckan varit? Den har varit lugn, normal. Jag har jobbat som vanligt. Så att, nerverna är under kontroll och sådär. Ja. Och frun, har du med dig? Mm. Ja, är det du som ska hålla reda på honom? Nerveraket du puttade upp honom på senaste? Nej, han är inte nervös. Nej, han ser väldigt lugn ut. Du ska få gå runt här och plocka vinster. Tre stycken vinster i mina bodar och mina hus, precis som du vill. Och förhoppningsvis så summerar de ihop en miljon. Eller mer. Och du kommer i den andra delen att få höra en gåta som... Jag hoppas leder tankarna till den symbol som pryder luckan där vi har storvinsten på en halv miljon. För då är det ju en bra bit på väg i alla fall. Men du ska inte få se den ännu. Ni där hemma, ni ska få se den här gåtan nu. Ta fram papper och penna så ni kan skriva ner den. För om ni lyckas lista ut bakom vilken symbol som storvinsten på en halv miljon döljer sig, då ska ni ringa in till oss. För bland de som ringer in på den rätta symbolen så drar vi sen 10 stycken som belönas med 1000 kronor var. Så är ni beredda så kommer gåtan här. Vi ser alltså ingenting här inne nu. Det är bara ni där hemma som får en slags tjuvstart kan man säga på den här gåtan. Gåtan som förhoppningsvis leder tankarna till symbolen bakom vilken en halv miljon döljer sig. Här har ni de olika symbolerna, de 9 symbolerna som det finns att välja mellan och det telefonnummer som ni ska ringa in till respektive symbol. Och vi drar som sagt slumpvis 10 stycken. Så vi får vänta ett tag till. Nu ska vi istället be oss ut i landet. Vi ska se var någonstans vårt sommarchans-team befinner sig och vem det är som är reporter. Hallå Martin och alla ni andra. Jag heter Rickard Sjöberg och det här är Karlskoga. Någonstans här nere ligger Baggängen och där bor veckans sommarchansvinnare, Alpo Annala. Och hans döttrar säger att det är en jättecool kille. Så det ska bli kul att se hur han reagerar när vi kommer dit. Jag ska försöka hitta Baggängen först bara. Jag hoppas att han klarar sig helskinnad till vår sommarchansgäst. Alltså, ska vi se om han vinner 50 000, 75 000 eller till och med en bil. Och nu är det så i och med att det sista programmet, det är ingen företagsjakt den här gången. Ingen företagsjakt alltså, eftersom det är sista program. Men man kan använda lotterna till någonting väldigt roligt annars. Nämligen att spela bingo. Vi spelar ettans bingo nu. Om ni tar fram era brickor och era pennor och gör er beredda. Det är 100 kronor för en vågrätt rad. Är ni beredda så kommer siffrorna här. Vi spelar med Gustav 58 först ut. 5-8. Följt av Bertil 14.
1, 4. Så får ni försöka sörpla och pricka in rätt siffror. I rätt ordning så att du inte stoppar pennan i munnen. Bertil 8. En enkel 8. Och får ni sen en rad där inne så vill jag att ni hojtar till ordentligt. Ivar 27. 2, 7. Och sedan så dyker Olof 62 upp. 6, 2. Och Niklas 42. 4, 2. Gustav 56. 5, 6. Olof 66. 6, 6. Och när ni där hemma så småningom får en rad som jag hoppas att ni får, då ringer ni in 0718 120 07 så ni är med och tävlar här på torpet. Kan ni vinna ännu mer. Ivar 18. 1, 8. Niklas 45. 4, 5. Ivar 20, 2, 0. Därefter Ivar 28, 2, 8. Gustav 59, 5, 9. Hur går det för dig sen? Nej, jag får hålla tummen till finalen. Två stycken, ja. Olof 73. 7-3. Gustav 50. 5-0. Niklas 44. 4-4. Och sedan så dyker Niklas 31 upp. 3-1. Olof 64. 6-4. När du så småningom får en bingorad där hemma, då ringer ni 0718 120 07. Så ni är med och tävlar på torpet. Gustav 51. 5-1. Olof 65. 6-5. Ivar 30. 3-0. Och sedan så dyker en enkel 4 upp. Bertil 4. Bingo! Och det var också den sista siffran som vi hann med. Grattis alla ni där hemma som fick en rad. 100 kronor har ni vunnit. Och inkassera vinsten, det gör ni bara så att ni tar första sidan på er lott och så går ni med den till en av våra återförsäljare utav sommarbingolotter. Ta en titt på de två sista siffrorna i ert lottnummer för vi har kommit fram till slutsifferdragningen. På sommaren ska man äta glass. Varsågod att hämta glass för 50 kronor hos en bil som säljer glass där du bor. En glass betyder så mycket. Då ska vi se vem det är eller vilka det är som får chans att få med sig lite glass. Det gäller bara att ha de här två siffrorna som slutsiffror i lottnumret. Det ska vara 84. Alla ni som har 84, stort grattis. Ni har vunnit glass för 50 kronor. Ta nu första sidan och gå med den till en bil som kommer hem med glass nästan ända fram till dörren. Så växlar ni in den så får ni en glasscheck för 50 kronor istället. Då ska vi se om vi har med oss någon där hemma som har fått en bingoroll och som lyckats ta sig fram. Hallå? Det har varit lite mycket kräfter där. Bosse! Har du satt kräftan i halsen? Blir du blyg? Vi gör så här att Bosse, om vi har tappat dig på vägen så lägg på
luren så ringer vi upp dig så fort vi någonsin kan igen. Så Bosse, tittar du, lägg på luren så ringer vi upp dig igen så vi ska se till så att du kommer fram. Vi tar och tittar på våra lottsedlar och gör en lyckovinstdragning igen. Titta här. Nu kan du vinna ett presentkort på 1000 kronor klockor hos en rikstäckande kedja där du får en allriskförsäkring på köpet. Jajamensan, klockor för 1000 kronor till er som har några av de här lottnumren. Titta här. Först ut är 1, 8, 6, 3, 9. 18 639. 1, 1, 4, 2, 0. 11 420 går också bra. Klockor för 1000 till 1, 7, 4, 5, 8, 17 458. Mer klockor. 1, 4, 5, 3, 4, 14 534. Och nu det sista här. Klockor för 1000 på 1, 5, 8, 2, 4. 15 824. Grattis nu alla ni som har några av de här siffrorna och vunnit klockor för 1000 kronor. Så allt ni gör nu det är bara att ta första sidan, skriv namn och adress och så skickar ni in den till oss. Adressen och så, det står på lotten. Nu ska vi se ifall vi har med oss Bosse nu då. Hallå Bosse! Ja, hallå! Hejsan, hejsan! Du försvann där ett tag. Ja, du vet jag har min mobil, den fungerar inte så bra. Oh, det är lurigt. Ja. Den chansen vill man inte gå miste om. Bosse, vad heter du mer och var ringer du från? Eriksson och ringer från Norberg. Och ring från Norberg? Ja. Ja, mycket välkommen hit ska du vara. Tack så då. Har du haft någon kräftfest ännu? Ja, vi har nu sett i kräftor. Kan du dra någon... är ni ett stort gäng som sitter där? Nej, det är bara frugan och jag. Ja, men det räcker för att bilda en kör. Ja. Kan ni dra en snapsvisa för oss? Nej, jag törs inte det, du. Frugan kanske törs? Nej. Nej. Inte alls? Det blir bara det vanliga hela en går, vet du. Och den kan allihopa, så det är ingen idé. Okej. Okay. Vilket tycker du bäst om, kräftan eller tillbehören? Ja, det är både och. Ja. Tillbehören kanske före. Först tillbehören, sen kräftan? Ja. Ja. Är det en bra sak att skylla på i alla fall? Ja. I och med att du är först, Bosse, så ska du få välja precis vilken blomma du vill ha. Från nummer 1 till nummer 8. Ja, vi tar nummer 7. Vi tar nummer 7. Är det frugans order? Jajamän. Ja, antog det. Nu ska vi se här. Och du går direkt på den blå koppen. Den enda blomman som har blå kopp. Bosse, det innebär att vi ska ut och resa. Ta en titt här, ska du få se. Ja. Nu kan du vinna resor till när och fjärran. En resa värd 4 000 kronor är redan din. Och har du tur att gå hela vägen vinner du resor för totalt 21 000 kronor. Jajamensan. Och i och med att ni hamnat här så har ni också det som finns under kopp nummer 1. Jag lyfter. En resa till London för 4 000 kronor. Det är grundplåten. Och nu ska vi se hur långt ni tar er. Nu ska ni välja mellan nummer 2 eller nummer 3. Det finns en tröja och det finns en resa för 7 000. Jag tror att jag tar nummer 2. Du tar nummer 2. Vi lyfter. Tittar. En resa till Turkiet. Boende på femstjärnigt hotell. Du har vunnit resa för 11 000 kronor nu, Bosse. Ja. Sista chansen här. 4, 5 eller 6. 2 tröjor. En resa för 10 000 kronor. Nummer 5. Nummer 5. Jag lyfter. Och han prickar hela vägen. Florida står det där. Resan är värd 10 000 kronor. Bosse, du har just kammat hem resor för 21 000 kronor. Ja. Och vilken härlig avslutning på sommaren. Ha en fortsatt trevlig kväll. Ja, du önskar detsamma. Tack så mycket. Hej. Hej då. Fler gäster hoppas jag per telefon. Hallå? Ja, hej. Hejsan. Vem är du? Var ringer du från? Ja, det är Jesper. Jag ringer från Borlänge. Hejsan, Jesper. Hej. Har du haft någon kräftpremiär ännu? Nej du, det är jag för ung för. Ja, kräfterna är de inte för ung för? Nej, usch, det är för sörpligt. Nej, det är för sörpligt. Ja, vi går direkt på blommorna då. Det är bättre. Du får välja mellan 1-6 eller nummer 8. Jag tar nummer 4. Nummer 4, vi rycker den. Där står en klädnypa. Då går vi bort till klädsträcket. Du är första man på klädsträcket. Det innebär att du ska få välja mellan handduk, sydväst, brallorna eller jackan. Och någonstans här bakom så finns det också en häst. Så går den och vinner så är det då 50 000 kronor som du har vunnit. Så vad vill du ha? Jag tar byxorna. Du tar byxorna? Mm. Är någonting om man böter såna här regnbyxor idag upp hos er? Ja, det är mulet och det regnar. Vi ska se om du blir gladare av detta i alla fall. Du har lyckats pricka in hästen. Första försöket, ta en titt här ska du få se.
Den här hästen heter Peasant Crown och den tränas och körs av Roger N. Jonsson. Och den startar uppe i Stockholm nu på onsdag. Vi har satsat på den här hästen och går den nu och vinner, då har du vunnit 50 000 kronor. Under alla omständigheter så ska du få den här boken, Rikstotoboken 1997, och dessutom så är du garanterad 5 000 kronor. Ja. Så fortsätt trevlig kväll. Ja, tack. Hej. Hej då. En gäst till ska vinna med i alla fall. Ja, hallå, hallå. Ja, hej. Hejsan, mycket välkommen hej. Hit. Tack så mycket. Jaha, jag det har varit party hela kvällen här, ja. Ja, och jag heter Jamal. Hejsan, var ringer du från? Stockholm. Från Stockholm? Ja. Är det så att du är förkyld eller är du väldigt förkyld? Ja, jag har ute i halsen lite grann. Du är det, ja. Ja. Det är den hemska kalla hösten som har kommit nu. Kanske då. Kanske det. Ja. Är du förtjust i kräftor? Ja, jag är lite nervös också samtidigt. Förutom att du är förtjust i kräftor så är du nervös. Det är inte en lätt kombination. Du ska få välja nummer. 1, 2, 3, 5, 6 eller 8? Vi tar 8. Vi tar nummer 8. Jag ska se, Jamal, vad du ska få med dig. Vi går till Trädgårdslandet. Det står nämligen en spade på blomma nummer 8. Ska vi se här. Då ska du få välja mellan en tomat, en potatis eller en pumpa. Har du någon favorit där? Ja, tomaten såklart. Det är favoriten? Ja. Är du som står för mathållningen i hemmet? Ja. Vi rycker tomaten, ska du få se. Du har vunnit ett elektronikpaket. Ta en titta, ska du få se. Du har vunnit en fotoväska, systemkamera och två objektiv. Till det tre filmrullar med framkallning och kopiering. Dessutom en förstoring. Och inte nog med det, då ska vi gå på spadarna här. Och som du ser så har jag och bandet här klätt oss i samma färger. Så vi har röd, blå och gul då. Så du ska få välja spade här. Hittar du spade med fyrklöven på, då är allt som dyker upp här i landet ditt. Så blå, röd eller gul? Vi tar blå. Vi tar blå. Håller tummarna att det är en fyrklöver här på. Den var tom, men du har i alla fall ett elektronikpaket för 5 000 kronor. Så hoppas du är nöjd. Tack så mycket. Ha det bra. Ja. Hej. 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 Då tar vi och tittar på våra lottsedlar. Titta på de två sista siffrorna. Det är nämligen dags för slutsifferdragning. I Sveriges största blomsterbutikskedja kan du hämta ut blommor för 50 kronor om du har de rätta slutsiffrorna. Kom ihåg, en bukett betyder så mycket. Ska se vilka det är som får chans att glädja sin omgivning med en bukett för 50 kronor. Då ska vi se och hoppas att man har följande två sista siffror i lottnumret. Står det nummer 11 så har man just vunnit ett presentkort på 50 kronor. Ta nu första sidan och gå med den till vår blomsterbutik. Och vilken det är, det ser du på din lott. Och så växlar du in den så får du en blomstercheck istället. Mycket välkommen hit upp, Bernt. Hejsan. Hej. Första gästen för kvällen. Är du nervös? Eller har du ätit mycket kräftor? Det var nämligen väldigt lätt här. Hur känns det att vara sminkad? Är det första gången eller brukar du göra det? Det är första gången. Ja, du törs inte säga när frugan är här. Nej. Sommaren, hur har den varit bra? Ja, regnigt. Lite regnigt? Kräftpremiär, är det för dig också när du surplar i de här? Eller har du haft... Jag har prövat tidigare. Du har prövat tidigare. Vart det bra? Lyckat? Ja. Om du som är från Göteborgsakten, föredrar du havskräfter eller insjökräfter? Havskräfter. Du föredrar havskräfter? Ja. Jag är nog lite benägen att hålla med. Men det är ju trevligt. Det är trevligt när det är fest. Jo. Du ska få välja blommor i och med att du är min gäst. Du ska få välja mellan 1, 2, 3, 5 eller 6? 5. Har du fått order eller väljer du själv? Nej, jag väljer själv. Okej. Okay. Vi rycker femman och vi hamnar på en spade. Då ska vi gå bort hit till grönsakslandet igen. Jag frågade Jamal förut om han stod för hushållningen med maten i köket. Är det du som gör det hemma också? Nej. Nej. Men du ska ändå få välja mellan potatis eller pumpa. Vad är din favorit? Potatis. Vi kör på potatisen. Ska vi se vad som finns där i. Vi lyfter och framkommer en gasolgrill. Ta en titt här, ska du få se. Du har vunnit en gasolgrill för både direkt och indirekt tillagning av såväl kött som fågel, fisk eller skaldjur eller kanske en paj. Gratulerar! En kalasfin grill. Och dessutom så ska du få välja spaden nu. Då har du 50% chans att hitta spaden med fyrklöver på. Det är med att då är allt som är ditt. Rött eller gult? Rött. Vi ser. Är det fyrklöver så är allt ditt. Nej, det är vart tomt. Men en jättefin gasolgrill har ni i alla fall. Stort grattis. Ha en bra sommar. Hej.
Du har ju sagt att vi skulle vara lite extra generösa. Det innebär att jag ska dra två stycken ur min lottkärra som ska vinna exakt samma sak. Alltså en jättefin gasolgrill, precis som Bernt gjorde här. Två stycken här ur. På den första så står det en gasolgrill. Maj Åkerlund ifrån Kramfors. En gasolgrill till dig. Och på den andra så står det Birgitta Arvidsson ifrån Skövde. En gasolgrill till dig också, så grattis. Nu ska vi ta och titta på våra lottsedlar. Det är dags för högvinsterna. Det är det allra finaste vi har här. Sex stycken av hela programmet, här kommer det första. Nu kan du bli den som får åka på Vår jorden runt special. Du och en vän besöker resmål i fyra världsdelar och ni är borta i tre veckor. Resan är värd 128 000 kronor. Ja, vem skulle inte vilja ha det? En resa för 128 000 kronor kommer snart till en person med följande serie och lottnummer. Titta noga. Det dyker upp 1022, 1022 och lottnumret ska vara 18317. 18317. Lotten är såld i Valbo. Stort, stort grattis naturligtvis. 128 000 kronors resan är på väg. Men det finns en till och den kommer här. Då gäller det att ha serienummer som är 1045. 1045 alltså. Och lottnumret 1 2 1 9 8. 12198. Norrköping är den här lotten såld i. Norrköping alltså, stort grattis. Det kommer en högvinst till. Nu står en båt på spel. En Askeladden 585 Explorer med en 90 hästars utombordare. Det här ekipaget är värt hela 219 700 kronor. En jättefin båt alltså, värd över 200 000 kronor. Ska se vem det är som är lyckans hos stöfordrarna. Då ska det stå 1059 i serienumret. Och på lottnumret ska det stå 11902. 11902. Helsingborg. Där är lotten såld och där bor antagligen i närheten den personen som snart kommer att ha den här fina båten. Nu vill jag att alla ni som har vunnit de här högvinsterna hör av er så vi kan se till så att ni får era saker. Då ska jag ta och dra här i min kärra. Jag ska dra vem det är som ska bli nästa veckas sommarchansvinnare. Den person som vi hade skulle åka ut till om vi hade haft ett program till. Men det har vi inte. Men jag ska dra en person till. Och den här gången så ska jag faktiskt för omväxlings skull avslöja vem det är. Det brukar vi inte göra annars. Men det är för att du ska sitta med och hålla tummarna nu. För du kommer nämligen vinna precis samma sak som kvällens sommarchansvinnare. Så du kan vara med här. Du som vunnit, du heter Sven Olof Landar. Och bor i Edsbyn. Och nu Sven-Olof, nu håller du tummarna. Vi ber oss iväg med Rickard och ser vad du kan vinna. Hallå där hemma. Nu är vi här på Baggängen i Karlskoga. Vi är 15 pers som väntar på att få anfalla Alpo i lägenheten. Anfalla och anfalla, överraska. Vi känner oss som James Bond allihopa tror jag. Vi hoppas att Lisa, sambon, har gjort sin sak och hållit honom hemma här nu. Är alla med eller? Ja. Då kör vi. Kameran med. Okej. Okay. Är ni med? Det hemska är att jag är mer nervös än vad allt på det här, tror jag. God dag, god dag. Hej, hej. Rickard Sjöberg heter jag. Ja, Alpo heter jag. Kommer från Sommarbingo. Ja. Det är du som är Alpo. Ja, jag är Alpo. Kan du gissa varför vi är här? Kanske vi är med i, vad heter det, nätslaget. Ja, nästan va? Det är du som är veckans vinnare i sommarchansen. Ja. Ja? Ja. Grattis. Det är så läget. Ja, tack, tack så mycket. Ja, vad härligt. Ja, kom in. Tack så mycket. Kör så du vinkar. Ja. Okej, okay, lycka till. Tack. Har du bil eller? Har du gjort av det? Skål. Oh, hey! Va? 75 papp. Rakt av så där. Grattis. Tack, tack.
Stort grattis naturligtvis, 75 000 kronor. Den första delen utav sommarbingo är alldeles strax slut, men vi är tillbaka med den andra delen om några minuter. Då ska vi se hur det går för vår finalgäst, om han lyckas pricka in vår gåta och få med sig åtminstone 500 000 kronor. Så sitt kvar, vi är strax tillbaka. Mycket välkomna tillbaka till den andra delen utav sommarbingo, där vi bland annat ska spela tvåans bingo. Men vi ska nu först se hur det går för vår finalgäst, om han lyckas knäcka gåtan. Gåtan som ni har fått tidigare, den ska han få nu. Är du beredd? Så lyder den så här. Du bär oss hän när vi, när vi vill ut i världen. Du bär oss hem när vi är trötta på färden. Du ska få den här i skriftlig form. Begrunda. Se om du blir klokare på det, jag hoppas det. Ni där hemma, skriv ner den. Och ring sen in på den symbol som ni tror att gåtan leder era tankar till. För det är bakom den symbolen som storvinsten på 500 000 kronor döljer sig. Och lyckas ni pricka in den, då är ni med på utlottningen av 1000 kronor. 10 stycken personer som har ringt in på rätt symbol är med på utlottningen av 1000 kronor. Så tänk ordentligt och ring in. Då ska vi dra nästa veckas finalgäst. Den personen som skulle varit här om vi haft ett program till. Men nu har vi inte ett sånt riktigt program. Vi ska anordna ett litet miniprogram. Så nu vill jag att ni tittar riktigt ordentligt och hoppas att era serie- och lottnummer ser ut så här. 1, 0, 3, 5. 1035 är serienumret för vår finalgäst. Och 1, 3, 8, 8, 1. 13 800. 81 är lottnumret. Stort grattis till dig. Du bor någonstans i Skara, hoppas jag, tror jag. För det är där lotten är såld. Och nu vill jag att du, och bara du, ringer in på ett speciellt telefonnummer så att vi får tag på det så fort som möjligt. Och det telefonnumret är 031 33 88 189. 031 33 88 189. Och får vi tag på varandra innan måndag förmiddag så kommer vi göra ett specialprogram tillsammans som kommer att sändas nästa lördag. Och får vi inte tag på varandra så har du inte gått miste om någonting mer än en tv-debut kanske. Men du får i så fall gå runt med en kontrollant här och plocka de vinsterna som du rättmätligen ska ha. Då tar vi och tittar på våra lottsedlar. Tittar på de två sista siffrorna. Det är slutsifferdragning. Hos Sveriges största återförsäljare av elektronikvaror med ett av de bredaste sortimenten av kameror är du välkommen att hämta ut en filmrulle värd 50 kronor. Film för 50 kronor till alla er som har följande slutsiffror i lottnumret. Titta noga. Det är så enkelt som det kan bli. Det gäller bara att ta de här två siffrorna i slutet på lottnumret. Nummer 45. Så enkelt var det. Alla ni som har nummer 45 som slutsiffror, grattis. Ni har vunnit en filmrulle. Och det är bara att gå till en butik som är expert på detta med foto. Och växla in första sidan på er lott och så får ni en filmrulle istället. Välkomna Karl-Arne upp på verandan. Tackar. Hejsan. Hejsan. Du får stå lite närmare trots att det är killar. Ja, det är lugnt. Sommaren har varit bra? Ja, det var det. Ja, jag hörde att du varit lite förkyld och sådär. Jag har varit förkyld en längre tid. Men annars var det bra. Det var lite regnet bara. Ja. Uppsala bor du i? Ja. Vad gör du där? Jag jobbar på ett energiföretag, Uppsala Energi. Håller på med fjärrvärme. Ja. Så på distributionssidan där. Hur tillbringar du helst din fritid? Vad gör du helst? Du får välja helt. Det är inte så mycket. Mer sport och lite grann. Ja. Skidor på vintern. Sen har jag flickor som spelar fotboll. Du tränar också? Nej, jag är med bara. Hjälper till. Ja. Med henne då. Var du duktig själv i fotboll? Nej. Speciellt. Hoppas på henne. Ja. Du ska få välja en blomma. 1, 2, 3 eller 6? Nummer 6. Vi rycker sexan. Ska vi se vad som står där. Där står en klädnypa. Då ska vi gå bort till klädsträcket och se vad som finns kvar där. Här har vi handduken, vi har sydvästen och jackan. Vad tror du? Ja, regnjackan behövs. Du tror det? Ja. Vi vänder på jackan, ska vi se om du har gjort ett riktigt val.
Du har hittat glasögon för 5000 kronor. Ta en titt här, ska du få se. Välkommen till Sveriges ledande optikerkedja med 150 butiker över hela landet. Välj ut solglasögon, kontaktlinser och glasögon till ett värde av 5000 kronor. Mm. Mm. Bra. Hoppas att det tack passar bra. Ja. Välj tillbaka 5000 kronor. Ha det bra. Hej. Tack. Och precis samma sak som Karl Arne. Har vunnit grejer för 5000 kronor, så ska jag dra två stycken personer som också kommer att vinna grejer för 5000 kronor. Då har ju faktiskt två lotter som har trillat ut där, så för att det ska bli riktigt på torpet så lägger jag tillbaka dem här. Och det är bland er som varit med och spelat på företagsjakten tidigare. Ska jag dra två stycken. Det är solglasögon och glasögon för 5000 kronor till Inge Wengelin ifrån Spånga. Och glasögon, solglasögon också till Emmy Olofsson ifrån Visby. Stort grattis, det kommer till er också. Nu ska vi ta och spela tvåans bingo. Ta fram era brickor, ta fram era pennor. Det är 100 kronor för en vågrätt rad. Och så har vi ett lyckotal. Kom ihåg det, lyckotalet som ger er 200 kronor ifall ni lyckas pricka in det. Är ni beredda så kommer siffrorna här. Först ut är Niklas 38. 3-8. Och sedan Bertil 6. En enkel sexa. Bertil 13. 1-3. Och där blinkar det till ganska snabbt. Det är alltså nummer 13 som är vårt lyckotal. Och har du nu nummer 13 i den raden som så småningom ger dig bingo, då har du vunnit 200 kronor istället. Stort grattis i så fall. Vi spelar vidare. Olof 72. 7-2. Ivar 23. 2-3. Olof 69. Där är vi hemma hos våra sommarchansvinnare. Ivar 16 dyker upp. 1-6. Alpo som alltså kammar hem 75 000. Gustav 57. 5-7. Gustav 46. 4-6. Bertil 12. 1-2. Gustav 48. 4-8. Så får ni nu en rad där inne, så vill jag att ni hojtar till mellan sörplandet. Olof 70. 7-0. Det kräftarna verkade bra, tycker jag. Det ser, jag försätter ordentligt. Det är bra. Vad sämre på frickan. Olof 67. 6-7. Ivar 27. 2-7. Niklas 33. 3-3. Ska jag hem till Alp och se hur det gick för dem när de spelade lite senare. Gustav 49. 4-9. Och sedan Niklas 35. 3-5. Niklas 36. 3-6. När ni så småningom får en bingorad där hemma, då vill jag att ni ringer in på 0718 120 07. Ivar 22 kanske hjälper till. 2-2. Sedan så dyker Gustav 52 upp. 5-2. Olof 65. 6-5.
Nu ligger jag bra. Nu har jag 4 på raken här. Nu ska vi se. Lyckas få en rad här. Ivar 28. Dyker upp. Inte riktigt det som jag vill ha. Bingo! Och det var också det sista som vi hann med. Nummer 28. Grattis alla ni som har fått en bingo-rad. Grattis där hemma. Speciellt om ni fick med lyckotalet. Det ger ju som bekant 200 kronor i så fall. Ta första raden och gå med den till en av våra återförsäljare av sommarbingolotter. Så väcklar ni in den så får ni era vinster. Då ska vi över till Karlskoga för att se hur det gick. Hur du såg till där framförallt. Och jag ska fråga dig Alpo. Du var en väldigt cool kille för att vara mött av 15 personer och ett tv-team. Ja, det har jag. Du såg väldigt lugn och cool ut, inte ett dugg förvånad. Nej, inte så. Faktiskt inte så mycket, men... Det hände, du ser det här Martin, att han är jättecool. Ja, det var det helt makalöst. Du såg det precis som döttrarna sa. Ja, jag var betydligt mer nervös än vad man spår. Nej, inte just nu, men innan vi började den här sändningen så då var jag nervös. Ja, jätteroligt. Och har du någon speciell tanke med dina 75 000? Nej, jag har inte hunnit tänka så mycket. Det är svårt att säga nu. Ja, men tack så jättemycket Rickard för din hjälp och stort grattis till de 75 000 kronorna. Tack så mycket. Då hoppas jag att vi har med oss någon per telefon som har fått en bingorad. Hallå? Ja. Hej och mycket välkommen, säger jag till vem? Daniel Oikmas heter jag. Hejsan Daniel, var ringer du från? Jag ringer från Helsingborg. Från Helsingborg? Ja. Har ni kräftkalas? Här är det dåligt med kräften, med gin och andra grejer. Ja, precis. Man kan ju ha kräftskiva fast man behöver inte ha kräften. Man kan ju ha jordnötter och sånt istället. Ja, visst. Ja. Har du någon favoritmaträtt annars? Tycker du om club toast, gillar jag. Som var, jag jobbar på mitt jobb. Det är fina grejer. Bacon och kyckling och ja. Sånt. Var ska ni ut och göra ikväll då? Vi ska på äventyr i Helsingborgs nattliv. Ja. Är det en bra stad att gå ut och festa i? Ja, det är det. Ja. Du ska få se om du kan fylla din kväll med att du ska få välja 1, 2 eller 3 blomma. 1, 2 eller 3. Då tar jag som sexan som är mitt lyckonummer borta, så tar jag hälften 3. Ja, det är så nära vi kommer. Vi drar 3:an ska vi se. En klädnypa står det på den, Daniel. Härligt. Går vi bort till sträcket. Där har du att välja mellan badanduk eller en sydväst att ta på huvudet. Vad passar bäst i kvällen tycker du? Jag tycker grejen på huvudet skulle nog vara snyggast. Vilken då? Huvudet. Sydvästen? Ja, men det är ju hjärtan och sånt där på handduken. Är inte det någonting som kommer hända ikväll, tror du? Tror du? Jag vet inte. Ja, du tar den. Du tar den? Ja, visst. Vi provar. Och där har du vunnit kläder. Kläder för 5 000. Kläder. Du har vunnit kläder för 5 000 kronor som du hämtar ut i någon av över 100 butiker i hela landet. Ta med familjen och välj bland sommarens mode. Det var bra. Ja, fint. Ja, hoppas du får en trevlig kväll och en fortsatt trevlig sommar. Ha det bra. Hej. Två blommor har vi kvar. Jag hoppas att vi har två gäster kvar också. Den första kommer här. Hallå. Hej och mycket välkommen. Hallå. Hej Margareta. Hej. Hej. Du låter förvånad. Ja, det blir väl när man kommer fram till dig. Ja, men jag har väntat på dig jättelänge nu. 11 program. Aha. Och först nu vågar du ringa. Ja. Var ringer du från? Jag bor i Lekerud utanför Jönköping. Ja. Har ni kräfttraditioner där eller har ni kräftvatten i närheten? Vi fiskar kräfter själva, ja. Ja. Men idag har vi ätit pizza för det är så regnigt och kallt. Pizza. Du måste berätta, hur har kräftsäsongen varit? Är det så dåligt som det skrivs om i tidningarna? Nej, vi är inte vana att få så mycket så vi är belåtna med det vi har fått. Ja, vad härligt då. Hur äts de bäst? Med vilka tillbehör föredrar du? Ost och rostat bröd. Ja, det låter jättegott. Du ska få välja mellan blomma nummer 1 eller blomma nummer 2, Margareta. Jag tar blomma nummer 1. Nummer 1 tar vi till dig. Ska vi se vad som står där. Vi har en spade. Då ska vi gå bort till landet här. Och nu kan jag säga att du ligger väldigt bra till. Du har att välja mellan en pumpa. Och då tar jag pumpa. Ja, det är jättebra. Du är med på noten här. Vi vänder upp den och du får ett telefonpaket. Ta en titt här ska du få se. Du har vunnit en av marknadens minsta och bäst utrustade mobiltelefoner med bland annat handsfree. Dessutom ingår ett helt års abonnemang med samtalsspot också. Det låter väl bra, Margareta? Jättefint. Ja, och det kommer bli bättre för att det finns nämligen en spade kvar. Och det finns en spade som jag antar har en fyrklöver på sig, så jag ska ta upp den. Och är det så det stämmer så har du vunnit allt som finns här. Där var den.
Den gula spaden. Det innebär att du har vunnit ett elektronikpaket för 5 000, en gasolgrill för 5 000 och ett telefonpaket för 5 000 kronor. Tack så hemskt mycket. Du är välkommen. Ha en bra sommar. Tack. Och då har vi kommit fram till säsongens sista telefongäst. Vem är det? Märta Nilsson, Vara. Hejsan, Nettan. Hur mår du? Märta. Nette? Märta. Märta? Ja. Ja, jag hör så illa som du förstår. Redan nu, det är ju allvarligt kan jag tänka. Jag är bara 31 år gammal. Ja, ja, samma här. Du är det? Ja, berätta vad du sysslar med. Jag är barnskötare, jobbar på dagis. Ja. Mm. Vad gör du helst på din fritid? Går i skogen och plockar svamp. Ja. Ja. Vad tror du om säsongen? Är det så att det regnar bort eller är det någon? Nej, nämensan. Det finns massor. Det gör det. Har du varit, ute, varit ute redan? Ja då. Ja, en hel korv med ett svart trumpetsvamp idag. Vad trevligt. Ja. Och du lagat till dem själv? Jajamensan. Smaskigt. Ja. Du ska få välja blomma nummer två. Ja, tack. Åh, vilken tur. Nummer två, det är en klädnypa. Nu ska jag gå bort och titta på klädsträcket. Och där har jag sparat en liten blå sydväst till dig. Jaha. Tror du att den passar? Det tror jag säkert. Det blir nog bra, tror jag. Ja, jag vänder på den så ska vi ta oss en titt här. Ja, tack. Du får med dig kaffe. Ta en titt här ska du få se. Nu har du vunnit en hel årsförbrukning av kaffe för ett hushåll. Och dessutom en valfri resa för 3 500 kronor. Oj. 24 kilo kaffe och dessutom en resa för 3 500 kronor. Härligt. Ha en fortsatt trevlig kväll. Tack så mycket. Tack samma. Hej. Då ska vi ta och titta på våra lotter. Det är dags för en lyckovinstdragning. Du har vunnit kläder för 1000 kronor som du kan hämta ut i någon av 100 butiker över hela landet. Ta med familjen och välj bland sommarens mode. Då gäller det att ha följande lottnummer för att kunna välja kläder för 1000 kronor. Vi ser vad som kommer fram. Först ut är 1-0-0-5-3, 10 053. Sedan så dyker 1-5-5-9-4 upp. 15 594. Kläder för 1000 också till den som har det här lottnumret. 1-4-1-1-5, 14 115. Kommer mer. 1-7-6-2-0, 17 620. Och kläder 1000 kronor även till 1-0-6-5-8, 10 658. Stort grattis. Tillhör du nu de lyckliga, ta och skriv namnadress på första sidan på din lott. Skicka in den till oss. Adress och så vidare, det hittar du på din lottsedel. Då är det dags för högvinsterna. Säsongens och kvällens sista högvinster. Vi har tre kvar. Här är det första. För att välja ut elektronikvaror för 75 000 kronor kan man behöva experthjälp. Blir du den lyckliga vinnaren så är du välkommen in i någon av 220 butiker över hela landet. Välj och vraka för 75 000 alltså. Då ska man ha ett serie och ett lottnummer som ser ut så här. 1-0-4-7. 1 047. Och lottnumret 1-0-1-5-4. 10 154. Lotten är såld i Kristinehamn. Stort grattis, mycket nöje. Det kommer fler högvinster, titta här. Nu har två personer chansen att upptäcka det fascinerande Indonesien under 3 veckor. Resan är värd 50 000 kronor. Ja, härligt. En resa för 50 000 kronor alltså. Då ska vi se vad det är för lott och serienummer som gäller. 1-0-5-0. 1050 i serienummer. Och lottnumret 1-5-1-8-5. 15 185. Lotten är såld i Bildal. Mycket, mycket nöje. Jag kan säga att bästa säsong är mellan maj och september. Så att om du håller till tåls till nästa säsong så ska du få en jättefin semester för 50 000. Och nu, kvällens sista högvinst. Nu ska vi låta ut en bil. En Opel Frontera med extra utrustning. Färgen är ardenblå metallic och bilens värde uppgår till hela 254 000 kronor. En bil för över en kvarts miljon kommer snart att tillhöra en person som har följande lott och serienummer. Framdyker 1-0-1-9. 1019 i serienummer. Lottnumret 1-4-5-1-5.
3. 14 513. Lotten är såld i Uppsala. Stort grattis. Och ta en titt. Och titta på lotten ordentligt. Ja, nej, lotten är såld i Uppsala. Stort grattis. Hör av er nu. Ni som har vunnit så att vi kan se till så att ni får era grejer. Och vill du kontrollera din lott så kan du göra det antingen på vår hemsida på www.sommarbingo.com. Det finns en text-tv-sida på 307. Och dessutom så finns det dragningslistor i kvällstidningen och på de ställen där vi säljer våra sommarbingolotter. Då ska vi ta och träffa en kille som har chans att bli miljonär ikväll. En kille som har funderat ordentligt här nu, Sten, på vår gåta. Blir du klok? Ja, jag tror det. Det hoppas jag också. Det ska vara skönt att få en miljonär här. Berätta vilka bordar du ska be oss, eller vi ska be oss till. Vi startade med borden, så tar vi hönshuset och stannar på uterasset. För där tror du att storvinsten finns. Ja. Då gör vi det. Ta en titt där, ska vi se vad du kan vinna. I finalen kan man vinna en båt med utombordare värd 42 000 kronor. Eller elektronikvaror för 50 000 kronor. Eller en resa för 8 personer till Gran Canaria värd 60 000 kronor. Här finns också 3 extrautrustade bilar. En Opel Corsa för 100 000 kronor. En Opel Tigra för 148 000 kronor. Och här en Opel Frontera värd 254 000 kronor. Och förutom allt det där så finns det alltså en säck med 100 000, en med 250 000 och en med 500 000. Och det finns bara en person i hela världen som vet vad de här grejerna finns i vilken ordning. Och det är Börje Karlsson, vår kontrollant. Så okay. Tillsammans ska vi göra allt för att få med så mycket som möjligt. Vi börjar här. Ja. Du har fågelholken, du har bollen och du har yxan. Vad vill du göra på först? Vi tittar i fågelholken tycker jag. Du börjar på den. Varsågod. Då ska vi se vad du får med dig först. Vi börjar med en Opel Corsa, en bil för 100 000 kronor. Varsågod. Tackar. Vi går in i hönshuset. Turnén fortsätter. Ställ här. Nej. Så ja. Nu ska du, om du vänder om, helt om. Där har du grejerna. Ja. Nu får du ta det. Korgen, ägget eller fjärden? Vi väljer fjärden. Du kastar över fjärden direkt. Och där har du mat för 50 000 kronor. Ta det med dig. Och det har inte slutat ännu. Vi har ett ställe kvar. Det är dasset. Det är där som du tror att gåtan ledde dig till. En gåta som i så fall har gjort dig 500 000 kronor rikare. Då går du fram till kanten där och beskåda. Då har du en blomma, du har ett ljus och du har ett hav. Vi väljer havet. Du tror att gåtan ledde dig till havet. I så fall så är du 500 000 kronor rikare om du har valt rätt. Vi tittar. Vad står det? 500 000. Det står 500 000 kronor. Han gjorde det. Han knäckte gåtan. Kom med. 650 000 kronor har du fått med dig. Grattis, Sten. En jättetrevlig final. Naturligtvis ska du få blommor. Gratulationer. Fram och krama. Tack så jättemycket för att ni var med oss den här säsongen. Jag önskar er lycka till i fortsättningen. Hoppas att vi ses snart här på TV4. Hej så länge. Tack så mycket. Herregud, vilken sommar. Men nu är sommaren snart slut och nu blir det fint väder. För nu börjar bingolotto på allvar. Den 29 lördagen börjar vi alltså 7:15 som vanligt till 9:00. Ni kommer att känna igen er. Jag är inte helt full, för trots alla skriverier som har varit så är det massor av förändringar. Vi har till exempel miljonchansen. Vi har bokhyllan. Vi har Sverigespelet och vi spelar vidare i den sista bingon till 2 rader. Då vinner man 500 kronor och en på 11 kommer att vinna istället för som tidigare en på 17. Och på scen Sven Ingvars. Nu börjar bingolotto. Vi ses lördagen den 29. Klockan 7:15. Mycket välkomna. Herregud, tror jag inte att det klarnar upp här. Oj. Välkomna lördag 29. 7:15. Sommarbingo presenterades av Året runt och Löfbergs Lila.